1471 eller 6231. Skriptalen utan prefix. Prefix, inte prefix. Okej. Okay. Effekten hos bilens motor är 75 kW. Det vill säga kilo betyder 75 multiplicerat med 10 upphöjt till 3, det är 1000 watt, eller 75 000 watt. B, det är 2200 milligram kalcium i ett glas mjölk. Och då har vi 200 multiplicerat med 10 upphöjt till negativ 3. Gram, därför är det milligram, så om vi flyttar tre gånger här nu. 1, 2, 3. Det är 0,2 gram. C. Solfångaren ger 2,5 gigawattimme per år. Så per år. Och 2,5. Multiplicerat giga betyder miljard. Så är vi upphöjt till 9 wattimme per år. Så har vi 2 miljarder 500 miljoner wattimme per år. D. Vet att om är det atomens diameter är 0,1 nanometer. Så 0,1, vad är nanometer nu då? Jag kommer inte ihåg. Ja, det, vi tittar. 0,1 nanometer. Exakt som 0,1 multiplicerat 10 upphöjt till 9, va? Negativ 9. Så jag går och kolla i er bok. Nano. Oh, negativ 9. Jag hade rätt i nanometer. Så har jag, det blev meter då. Så har jag, om vi flyttar 1 då, 9 gånger. Så här är det. Jag kommer tecken inte 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 nollor. Så har vi 0,9 nollor. Meter. Så,